Vad säger du för något? Varför inte jag vara med på betongt folk? Håller på att filma med? Ja. Alltså, lyssna. Det är videoblogg. Det är sant. Du får vara med på betongt folk. Filmar en hund, ja. Jonet. Bräschär! Nyopererad. Ja, vad jag har. Du säger inte det. Nej, men jag vet, jag har tänkt på det länge. Jag har ingen så här, det är ingen grej mot hundar sådär. Men det är någonting med brorsan, jag hatar det skitmycket. Ändå kommer det till det hela tiden. Alltså, vet du hur många av dina fans som kommer se det här kommer tycka att du är så jävla kräft som hatar min hund? Jag kommer inte lägga upp det någonstans. Jag kommer lägga upp det. Jag svär min mamma. Jag svär, det här kommer läggas upp. Det här filmas i... Men berätta lite nu. Berätta då. Hörru, jag kan inte sitta här. Jag har ingenting att berätta. Säg till folket. Vad ska jag säga till folk? Vad händer med de här snygga tjejerna till exempel? Brorsan, lägg av. Don't pull my business out of me. Okej, okay, men vadå? Snacka lite om musiken då. Gör något vettigt, jag filmar här. Ja, men filma inte mig. Hallå, det är videoblogg. Ja, men hör inte. Vet du, det är typ 80 000 personer som kommer se den här, så gör något smart. Nej. Rappa då? Nej. Jo. Alltså, lyssna. Jag känner ingenting. Hörru. Nu får du ge dig. Hörru, sluta filma den på riktigt. Alltså, I pay big money for you, förstår du? Alltså. Sluta lär. Okej, men säg någonting då. Nej, men nej, kutta. Du får säga någonting till publiken. Nej, jag ska inte säga något. Är du rädd för dina fans? Ja, jag är skiträdd. I alla fall en. Vad är det roligaste du vet inom musiken? Hörru, lyssna. Om du ska göra så här får du göra den ordentligt. Jag gör ordentligt. Skojar inte med dig. Hörru, lyssna. Du driver mig i halvtimme alltså, nu. Du är sån här entreprenör. Anställd, förstår du? Där. Anställd. Ja, du, det här är alltså... Det, din videoblogg blev det här. Det här är det som ska upp på YouTube. Nej, nej. Alltså. Det här kommer inte upp på YouTube. Det är upp om 10 minuter ungefär. Nej. Jo. Det går inte. En kvart. Det går inte. Jag är helt ärlig alltså. Det går inte. Hur menar du att du är ärlig? Nej, alltså typ såhär, jag tar fram med det här och förstör det. Går. Du är helt ärlig. Det är obehagligt, du håller på att sticka en kamera i ansiktet med det. Ja, men det är så det är att vara rapstjärna och leva i rampljuset. Sluta, det finns ingen stjärna här. Han är lite snygg ändå alltså. Hallå! Stäng av, ja! Stäng av!